Här inne på teatern så känner man en doft av storhetstid. Här är allting dekorerat i röd plysch och massa guldutsmyckningar och dyba konst från tidigt 1900-tal. Och självklart också en byst av husets allra mest kända dramatiker. Aj, det där var nära ögat. Den är väldigt dyrbar, den är över 100 år gammal och en gåva från kung Håkon. Jag tror att det är Björnsson. Alltså, Björnsson? Mm. Nej, det är Ibsen, det står här under. Du hade rätt, det är Björnsson. Med så här många trevliga kostymer på arbetsplatsen, ja, då är det inte märkligt att många skådespelare slutar som homofiler. Den här mycket vackra korsetten, ja, den bars av Johanne Dybvad när hon gjorde Mor Åse 1936. Men den användes också av Per Åbel i en del privata sammanhang ända fram till 1980-talet. Ja, på exakt den här scenen, år 1900, ja, då var det urpremiär på pjäsen När vi döda vaknar. Detta var våran dramatikers allra sista.